Mina kära vänner, det har äntligen blivit dags för mig att dra igång min serie som fått namnet Balls on Fire. Varför heter den så? Jo, för att här kommer jag utsätta en person för en rad olika heta såser som gradvis blir starkare och starkare. Och för att hålla lite svenskt så ska allting ätas på köttbullar. Ni kanske känner igen såserna, och det är för att de kommer från den amerikanska serien Hot Ones. Och hetta gör någonting med huvudet, så att framåt slutet där hetta verkligen kickar in så ska jag och min gäst svara på lite frågor också. Nu får jag in borren så att du kanske känner någonting i din pumpa. Dagens offer är ingen mindre än komikern och radioikonen Kodjo Akolor. Åh nej! Fan, jag visste det! Och nej! Och nej, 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 nej! Och nej! Du läser som om ditt liv hängde på det. Ja, men jag är jätteorolig, Tone. Men alltså, alla har sin skrämselteknik. Det står så här sjuka saker. Ja, men alltså det är någon som har haft någon så här hallucination, verkar det som. Den här hade en hallucination. Den här är a city girl living in a ranch. Och det tycker jag ändå känns fine. Men alltså överlag känner jag bara att jag har ett jättekänsligt anus. Jag vill liksom inte att det här ska komma ut på andra sidan. Idag har vi Kodjo Akolor med oss. Behövs ingen beskrivning. Nej. Ni vet. En icon. Ja, bara googla mig om ni är osäkra. Jag är jättenervös. Kör vi... Men den här är bara alltså, superfin. Skål. Salud. Det kommer ge betyg i styrka och smak. Alltså, jag tycker inte att det hände så mycket. Nej. Det var inte så kul. Nej. Alltså så här, även om det är milt så kan det ju vara liksom så här, åh vad gott. Exakt. Så att den här får nog en ganska svag... Vad var det smak? 1-10, smak och styrka. Smak, en 2, styrka, en 1. Okay. Det hände inte så mycket. Nej, den är typ sur bara. Exakt. Visst. Oh. Dill och hot sauce. Och köttbullar. Oh. Is it just not it? Nej. Vet du vad, det här känns som du vet så här, om vi skulle skapa någon sån här fine dining koncept. Ja. Så det här är en grej som direkt åker bort från menyn. Dill spicy. Oh nej. Oh. 1-1-1. 0-0-0. Okej, det här är Kadesho. Si. Det är den här som var hallucinationen. Day 9. Hearing things from just beyond the campfire this evening. They speak to me every night from the dark and riddles with no answers. The black ones, super racist, mean to kill me. Oh, I followed the white for a day now. Soon I'll be out of this hell. Jag tror generellt sett att det är en bra regel. Follow the white. Racial profiling. Ja, men också follow the white man. Helst en medelålders white man, för han har makt och pengar. Alltså, Ed Sheeran har ju en hot sauce. Har han? Ja, jag för mig det. Jag såg det på hans Instagram. Men jag tror att han är bara... Mm. Oj. It was at this moment that he knew. He fucked up. Okej. Okay. Men vet du, jag tar lika mycket. Du är på. Jag tar Fast. Lika mycket. Jag tror att det är den här liksom kicken börjar i. Är det nu kommer hända någonting? Det. Okej. Okay. Jag minns kanske var rätt. Dumt där. Ja. Här! Du känner ju att nu kommer det. Här händer det någonting. Mm-hmm. Det kommer en liten sån här... Hello. Hey there. Den är ganska stark. Mm. Nej, men den här skulle jag kunna ha på grejer och saker och ting. Vet du vad? Den här får smakmässigt en ganska stark 7. Visst, den är god. Mm, den är god och det händer precis lagom mycket. Oj, är du redan där? 7 på smak och styrka. Ja, den är ju liksom inte crazy. Jag skulle säga 6. Den liksom, det händer grejer. Den är så pure salsa. Ja, men jag tycker att den här är mindre stark än den förra. Den var väldigt, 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 väldigt mycket mildare. Men den var ju också jättegod. Mm. Så styrka en 2. Mm. I smak är en 7. Okej, nu eventuellt åker vi alltså. Nu åker vi. So far so good. Den är inte god. Jo, men jag tyckte den var lite god. Jag tycker den är för smoky. Jo, men det här skulle ju passa jättebra till någon sån här ris, indisk risrätt i grej. Det borde vara
Så, ja. Så här nästan. Ja, faktiskt. Vet du vad? Till nästa program, kör den här ordningen. Ja, typ. Jag tycker vi klubbar den. Men de kom så här. Mm, men skit i det. Rules are meant to be broken. True. Om det inte är lag, bryt inte mot lagen. Det kan vara kul ibland. Gör inte det. Jag är lite nervös. Är du nervös? Jag är nervös. Jag ser. Jag blir också helt stressad av att det är starkt. Åh, gud vad skönt. Jag var jätteorolig. Oj, det är ungefär som du vet när man drar till tandläkaren. Mm-hmm. Och så tänker man så här, fuck, det här kommer vara knas. Uh-huh. Och så någon gång då och då så lyckas det liksom inte göra så ont. Åh nej, det, nu, det, oh, nej. Jag kände också det. Åh, oh, men. Åh nej, det är precis som när man går till tandläkaren. Varför går du tandfrågan? Det är precis som när man går till tandläkaren. Du lägger det ner. Och man är så här, ska du ha bedövning? Jag bara, nej, men jag tror nog ändå att det är lugnt. Och sen så börjar de borra och man säger, this is fine. Uh-huh. Och så kommer de åt någonting och så känner man så här, det är så det värsta jag vet. Jag är så jävla rädd att du ska komma åt den här pulpan. Det heter inte pulpan. Det heter pulpa. Heter det pulpa? Visst heter det pulpa. Det heter pulpa. Heter det pulpa? Det heter pulpa. Heter det inte någon mer som så här rotkanal eller någonting? Men det är kanske något annat. Ja, också tandläkare. Och nu får jag in borren så att du kanske känner pulpa. Någonting i din pulpa. Fan. Var inte orolig. Det är vanligt att man känner lite smärta när man äntrar pulpan. Men jag ska bara vara där snabbt. Ja. Har du något du lever efter? Jag styrs av motivation. Och det har jag alltid gjort. Och det kommer jag fortsätta leva efter. Så fort någonting slutar vara kul, då tappar jag glöden. Men vad är för något då som motiverar dig? Vad blir du liksom taggad utav? Gud, det som, alltså jag vet inte, det som sätter igång hjärnkontoret. Jag vet inte. Det, jag blir liksom, jag får ett typ hyperfokus på sånt som jag tycker är kul. Mm. Och så fort jag tappar det, då är det jävligt svårt att typ göra det. Mm. Förstår du? Hade det här inte varit kul så hade det här varit jobbigt att sitta här och vara liksom skön framför en kamera. Mm. Förstår du? Så det är sjukt för den här, den liksom, den ligger kvar. Mm. Den ligger typ i, den ligger, när jag sväljer, ja, så aktiveras den. Ja, den ligger kvar som ett one night stand som vägrar lämna. Okej, okay. Jag motiveras nog utav att någon säger att det inte går. Så då blir det så här, nu jävla ska visa dig att det går. Ja, att det är så här, jag vet inte, när jag bestämde för att börja med stand-up för 1000 år sedan så var det så här, men stand-up, fan, inte det jättesvårt? Man bara, jo, men det är det nog bara. Jag tror inte att det är något som du klarar av. Så kände jag, men fuck it, det här ska jag göra liksom. Men också att inspirera andra. Det tycker jag är en jävligt häftig grej. Jag har en fråga. Shoot. Är inte stand-up, jag tänker mig som att det är det absolut svåraste inom entertainment. Nej. Det är sjukt. Alltså, det tar liksom inte slut. Jag vet. Jag kan inte föreställa mig att stå framför en, alltså, en så arena och bara, nu ska jag få er att skratta. Åh, vad viktigt. Nej, men det känns som det. Absolut, jag, kanske för att jag liksom inte har den läggningen. Mm. Så. Mm. Om jag ska utgå från mig själv. Mm. Så tror, det är inte det, det är inte det det handlar om. Utan så här, stand-upen för mig handlar ju om, och det är det som, man liksom, som jag ständigt jagar. Det är det här magiska ögonblicket som skapas mitt i ett skratt. I början var det bara liksom att man hade ett behov av att liksom skämta och ville göra det för mer människor. Men att så här, man med tiden, eller jag med tiden insåg att så här, nej, men alltså det som jag verkligen älskar med det är de här magiska stunderna när jag har dragit ett skämt och jag vet inte vad som ska hända och publiken vet inte vad som ska hända och de bryter ihop och jag bryter ihop och att vi är alla förenade i det ögonblicket. I det, just, det, just den stunden så spelar det ingen roll liksom sexuell läggning, vad du väljer att rösta på, vart du bor, hur mycket du tjänar, vem du älskar, vem du hatar, vad du gillar, vad du ogillar. Utan man är bara underhållen. Nej, men vi är alla där. Mm. Och det är så jävla häftigt att se att det funkar, att det är liksom just i den sekunden, pang, så är det allt från 300 till 1000 till 200 till 20 personer som bara ha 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 ha. Och alltså jag kan tänka mig att det är en jävligt mäktig känsla. Ja, faktiskt. Motsatsen till det är ju när alla är såhär, nej. Då kommer jag liksom öva och testa och liksom få känslan i kroppen. Och sen när jag åker ut på min turné, då vet jag liksom vad som funkar och vad som inte funkar. Ni som håller på med musik, ni är såhär, här är min låt. Och folk säger boom. Och såhär, okej. Okay. Oh. True. Come, get some sass in JSL. Maybe listen to some calypso. Si. Det står typ, ja, Prince of Calypso. Ja, det är jätteläskigt för det är ungefär som att man har en hammare och ska slå sig själv i pannan med den. Ja, eller vad? Ja, men jag tänker så här. Det är ungefär som att du står så här med en hammare. Varje tugga känns så här. Och sen ibland ser du så här att du tar en tugga och så här, boop. Men sen ibland ser du att du tar en tugga och, bara, och man bara, så. Den metaforen var, ja, det är konstigt. Men det börjar bli hett i munnen. Okej. Ja, men jag tror... Växer inte den i din mun?
Ja, men jag vet, det är det som jag är osäker på nu. Nu kom det. Har du någonsin gått i en mörk... du vill ha. Ja, har du någonsin gått i en mörk skog? Ja, det tror jag. Ja, men du vet när man är så liten och man går i en mörk skog och så är man på helspänn hela tiden. Mm-hmm. Och tänker så här, uff, tänk om någonting... Ja, det är så här det är så det här känns. Ja, och en gång när jag och mina kompisar gick genom en mörk skog mellan liksom två områden. Mitt utgångsstans så hör vi så här, hej! Och alla bara, så. Och så visste det någon jävla tjej som sitter typ och tjuvröker. Och vi bara, vad fan är du här? Hon bara, så där bara röker. Hon bara, okej. Okay. Och så fortsätter vi gå, då satt hon kvar i mörk. Det här är helt sjukt. Och det här är samma känsla av att man håller på och kliver in i skogen och säger, men det är nog ganska mörkt. Alltså långt. Sitter någon jävla brud och röker. Hej! Hur berättar man på ett vänligt sätt till någon man inte känner så bra att hen smaskar oförskämt mycket? Jag skulle berätta en berättelse. Vadå, så du hade bara, jag kände igång en man som smaskade väldigt mycket och han dog. Ja, exakt! Om det är ett barn. Ja. Det är de roligaste grejerna att berätta. Jag hade typ smaskat tillbaka. Ja. Ja, gör det. Fan vad gott det är. Jag kan inte tänka klart, förstår du? Okej, ja. Fuck. Det smakar liksom inget, det är bara så död. Det smakar starkt, förstår du? Åh. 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 Och det vattnas. Varför? Varför vattnas? Vill du ha något hjälpmedel? Nej! Åh, vänta! Åh, shit! Åh, gud! Jag kanske ändå ska ha någonting. Vilka vill du ha? Mjölk eller yoghurt? Yoghurt. Här, varsågod. Okej, tack. Men det jobbiga är att det är bara bra när du har det i munnen. Bra flicka. Åh nej, jag tåras. Hur långt har vi kommit? Vi har två kvar. Har vi två kvar? Ja. Jesus! Snyggaste kändisen. Svensk eller internationell? Vilken som helst. Mm. Jag har ju en så kändiscrush. Troye Sivan, vet du vem det är? Otrolig. Alltså, de här ljuden är så fucking intense. Okej, snyggaste kändisen. Brad Pitt. Ja. Specifikt i höstlegender. Angelina Jolie då. Ja, fast... Hon tar alla priser. Oh, wow, det blir liksom värre. Ja, när man pratar så är det som att man fuel the fire. Okej. Okay. Brad Pitt i höstlegender. Det är en av mina favorittragedier. När han skulle rida och träffa en av... Det handlar om tre brorsor. Som växer upp tillsammans. Jättesorglig film. Och så finns det sen när han rider ner. Med soluppgången. I håret. Och så rider han ner. Och han är så... han är liksom extra vacker. Han är striking. Ja, han är striking. Han är mind-numbing. Han är som den här killen. Han bara växer och växer och växer i sin skönhet. I höstlegender. Där är han som absolut, absolut vackrast. Salud. Jag orkar inte mer. Men det här kanske tar ut... Åh, men den växer ju för helvetes helvete. Det här kanske tar ut de andra. Ja, men det här kanske inte är så farligt, Tone. Det här kanske... Bara, nu kanske det är två chilis som heter... Who the fuck are you? I'm Mexican, amigo. De håller dem på bråkar. Den här brukar vara den som alla tappade på. Även i Hot Ones. Det är den här och den sista. Som jag tycker är de värsta. Den här känns ändå ganska... Alltså, jag tror att det är... Ja, men jag tror att det... I och med att man tog den här innan. Mm. Så jag känns det här bara som att man underhåller den hettan som var kvar. Det kan jag till och med betygsätta. Vilken var den här? Taco Vibes Only? Det, jag ger Taco Vibes Only en 7 i smak. Mm-hmm. Och en 7 i hetta. Vad får den här? Den får liksom en 6 i smak. Mm. Och hettan, alltså den kom som alltså, såhär, en riktig långsam... Kommer du ihåg när man brukade göra, vad heter det? 1000 nålar! Så! Det var som 1000 nålar. Den får en 8. She was crazy. Mm-hmm. Men Taco Vibes Only, det var ändå okej. Okay. Vad är det sjukaste någon bett dig göra i sängen?
Okej, mest för att jag verkligen inte was into it. Så var det en som bad mig runka honom med mina fötter. And I said, you're fucking wild. I do not kink shame, men that is just not for me. I'm so sorry. That is just not for me. Och så här. Mest för att det här är ställningen. Just det, ja. Så jag kommer att se ut som en fucking idiot. Förstår du? Is this? Oh, jag tänker också att det är jobbigt för bäckenet. Bäckenmuskulaturen. Här är en liten story. Min kompis, som jag inte ska nämna namnet på, för vi vill liksom inte att Anton ska kännas vid det som han utsatt mig för. Men han var såhär, du borde köra lite dirty talk när jag var såhär ung och ny i sexkarriären. Och jag var såhär, dirty talk? Han bara, men testa det, säg någonting såhär, du vet. Så här, nej, nu, säg någonting sånt liksom. Då testade jag det med min första flickvän. Oh, was it bad? Ja, jag var såhär, det är så skönt att knulla dig. Hon bara, va? Jag bara, va? Och hon bara, va? Jag bara, va? Och hon bara, va? Vad sa du? Jag bara, va? Vad trodde du, va? Hon bara, sa du knulla? Jag bara, va? Nej. Eller vadå? Och det här, då är vi liksom, vi är ändå mitt i. Fast vet du vad, det där tycker inte jag är ett väldigt dåligt, alltså it's not that bad. Nej, men it's awkward, jo, förstår absolut. Du? It's awkward. If she's not feeling it. Ja, och att det, alltså du vet, det är många saker, det är awkward att säga mitt i, va? Och sen, och sen liksom så här står man där och hon säger, vad sa man? Bara, nej, jag gillar, jag kramar dig. Hon bara, fast var lite på att kramas. Man bara, jo, fast det kramas ju typ, alltså det är ju en väldigt... Det är ju en kram där hela kroppen är involverad i kramen. Hon var såhär, aha, så du menar krama? Man bara, är vi lite klara här? Ja, kan vi gå vidare? Så, ja. The last dab. To infinity and beyond. Nu åker vi. Och den här om nej. Om nej. Vet du vad problemet är? Nej. Nej. Nej, Tone! Det som är jobbigt här är att om man har tagit en runda och man känner hettan komma, då är det bara så här, okej. There is no turning back. Nej, men grejen är så den här var direkt. Du vet, den här var, åh nej! Fan, jag visste det. Vet du vad? Den här var direkt. Den var direkt så här. Det var inte som jag hur trevande försökte så snacka snuskigt med min tjej. Utan det var... Knullar du? Förstår du? Det var så. Det var så det var. Man sa, åh nej. Och sen skulle du runka om mig. Fattar du det? Man bara, bank! Så var det. Nej, men det här var inte så dumb. Det här var grovt. Det här var en dumb tab. Oh! Shit! Alltså, mitt... Shit! Oh, nej. Mitt öga slutar liksom inte... Och grejen är såhär, jag vet att såhär, när man sitter och kollar med mig, såhär, kan det vara så starkt? Det är så starkt! Åh, Jesus Kristus. Det är allt jag vill säga. Känd eller rik? Rik, tror jag. Kan vi vara ärliga en stund? Ja. Det är många som tänker såhär, åh, man är känd. Och då per automatik så blir man rik. Fast vi är Sverigekända. Om man inte heter Ingrosso i efternamn så har man inga jävla pengar. Alltså det känns som att jag är en sörjande kvinna. För att det enda jag gör är att gråta. Och vet du att i Ghana så har de... Vadå? Vänta. Aha. Okej, jag ska berätta snabbt innan hettan kommer. I Ghana så finns det liksom en tradition av att liksom när någon dör så vill man bjuda in väldigt många gäster. Vänta, hold that thought. Och då är det status att kunna ha så många gäster som möjligt på en begravning. Så då har det uppstått någon som varit jävligt smart, en entreprenör antar jag. Vänta. Som kom på idén att man kan ju faktiskt outsourca gäster som kommer på begravningar. Vad då outsourca? Ja, du kan outsourca så finns det, kan du... Vänta. Och du anlitar folk? Vänta. Så kan man anställa folk som liksom kommer och är professionella sörjare på din begravning. Och när jag var i Ghana bara så... Bara där gråter. Ja, ställ inte följdfrågor, Tony. Det finns inte tid när hettan kommer. Okej, vänta, nu kommer den. Vänta. Okej, så kan du beställa en liksom professionell liksom sörjare som kommer till din begravning. Och då var det en kvinna som hade då liksom ett stab av professionella sörjare som kom på begravningar. Men det var så jävla stor efterfrågan att de var tvungna att utöka verksamheten. Jag hängde med. Så då gjorde hon en intervju på Ghanaians TV. Aha. GTV. GTV reporting live from funeral. We have here Mrs. Makasi who is telling us about her business. Well, as you can understand, is a lot of people are dying constantly. And we need to employ more professional mourners. What is the problem when having professional mourners at your funeral? Well, some people are not good at mourning. They are not professional and they mourn
haphazardly. What we want is professional mourners who know what they are about. Could you give me an example of what that would be? Of course. You're at a funeral, somebody has died. Oh, Jesus! Oh, Jesus, why? Why did John leave us so soon? John, why? You were so good at being a car mechanic, and now you have left us without your mechanics. John! Men alltså, de är typ så... Vad heter det? Professionella sorg. Gud vad mitt öga knullar mig i allt. Det är ungefär som att, det är som att du skulle ha folk på en svensk begravning som står och säger... Vänta, det här är deras full-time job. Ja, full-time job. Men svenska begravning, alltså det skulle inte funka. Okay, is there anything you would like to plug? Oh ja! Nu när jag inte tillhör public service längre. Men just det, för då kan man göra reklam för vad som helst. Ja! Fan vad spännande! Jag finns på Instagram. Jag vill ha 100 000 följare, så bara följ mig allihopa. Och om jag får 100 000 följare, då kommer jag tillbaks hit och då äter jag bara den. Och 10 gånger? Ja, 10 gånger. Och svara på vilka jävla frågor som helst. You heard it here first. Ja. Och jag ska på turné, det börjar i september. Ja. Vi länkar hemsidan. Kom gärna förbi, det kommer bli jätteroligt. Och om ni tyckte de här anekdoterna var kul, då är det här liksom mitt bottenskrap av skämt. Vem är näst? Marcel Irlander kommer hit och sen kommer Renaida senare idag. Oh, Renaida! Kan jag få ställa en fråga till Renaida? Ja. Som blir en sån här, svar på det här. Min fråga är, hur mådde Renaida efter sin första dans? Okej, okay. Jättebra. Kör den typ där någonstans. Okej, okay, här. Ja. Vi tar den efter sista. All right. Tack för att du har varit med. Säger man hej då ditåt eller? Ja. Okej, okay, hej då!